morgon. Och är det söndag den 20 augusti. Vi är i Venedig fortsatt, har vaknat upp här. Här har vi ett limeträd. Och här har vi resenärerna som väntar på att snart få gå på båten. Vi sitter och äter frukost ute på våran innergård på hotellet. Mycket gott. Det är inte så här små vlogg, det är en sån frukostområdet. Mycket gott. Där är värdinnan. Okej, nu har vi lämnat hotellet. Vi har väskorna med oss. Och vi ska gå mot färjan för att jag och Marcus har incheckningstid klockan 10. Klockan är 9:30 nu. Mamma och pappa har incheckning klockan 12 så de får vänta lite till. Men ja, nu var Venedig klart. Var det bra? Mycket bra. Mycket bra. Då har vi faktiskt checkat in här nu för att gå ombord på båten snart. Här sitter vi och väntar. Allt har gått väldigt bra och smidigt. Vi fick, Dave och jag fick checka in samtidigt som de här två. Fast vi hade på ombordstigningstid 2 timmar. Hej, när jag pratar klart säger de. Hej då. Nu ska vi åka den här båten till den stora båten. Det är där vi ska boka. Ja. På väg. Nu får du prata. Vi är på båten. Det här är kryssningsfartyget. Vi har, det tog kanske ett par timmar, eller vad tog det att ta sig igenom? Men det tog typ en och en halv timme och vi är på väg ut till det stora skeppet. Vi tror att det blir större båt. Det är våran båt. Vi ska åka på. Vi har fått in lite drinkar. Även vi hämtar lite mat. Vi har käkat hamburgare och pommes och en pizza. Jag har käkat lite pasta. Hej, nu har vi fått våran hytt. Så här ska jag och Marcus på. Den TV, en liten kyl och... Så har vi toan här inne. Stor. Och dusch. Så nu ska vi explora båten lite. Yes. Okej, nu håller vi på att gå runt på båten lite. Så här har vi en basketplan. Gud, helt anfall. Basketplan som man kan spela på. Här nere är lunchbuffén. Och sen, nu är vi på högsta däck. Så här finns det vattenland för barn och där borta finns det lite fler pooler och en bar lite så. Här är en bar där. Marcus är redo. Här har vi gymmet. Vad sa du? Och så är det lite spa-aktigt så väldigt stort gym. Vedi un genio senza un padrone se ne torna nella sua lampada. No. Har vi badat? Mycket salt. Ja, vi blev lite chockade att det var saltvatten. Det var skönt. Vi ser vad ni kan se. Så. Bra. Där borta har vi Venedig nu då, som vi åker ifrån. Ja.
duscha och bytt om. Marcus har satt på sig kvällsoutfiten. Ja. Ska du filma mig? Ja. Här? Ja, missa. Vi gör det igen. Det är inte så mycket. Så nu ska vi snart gå och äta middag. Mm. Kul. Cool. Vi har fått förrätt också. Vänta, jag beställde den. Testar. Här har vi varmrätten. Jag råkar börja äta. Pappa har samma. Marcus har lamm. Och mamma har stackars delfin. Efterrätt. Han tog den här pistagegrejen. Nu är det mörkt ute. Mitt ute på havet. Här pappa hoppar in och spelar basket här. Kommer väl skada sig. Oh my god, pappa. Vi hämtar lite pizza. Nail. Marcus i baren. Ja, en Long Island Iced Tea. Vi ska gå och lägga oss. Klockan är typ 11:15. Så, en god natts sömn och sen en ny dag imorgon. Och då ska vi först vara på båten och sen så kommer vi till Brindisi. Det blir spännande.